Hej! Och välkomna tillbaka till Robins hockeyhörna. Ja, nu har vi spelat färdigt alla träningsmatcher i Mörrum Hockey. Och det har väl sett ut lite sisådär. Jag har inte kollat på alla matcher dock. Av olika anledningar. Men det jag har sett så... första matchen kan man väl säga, då var det väl lite som... kolla på Yra Höns som spelade. De visste inte riktigt vad de hade varandra. Men sen tycker jag det har blivit bättre och bättre. Matchen mot Karlskrona nu för en vecka sedan. Det är nog vår bästa match på hela försäsongen. Ja, förutom när de ledde med 2-0. Men efter det tycker jag det har blivit skitbra. Sen matchen mot Tingsryd. Ja, man märker att det är några nivåer emellan. Men där tyckte vi spelade bra där. Vi förlorade med 3-1, men vi höll ändå ner siffrorna. Och det tycker jag är skitbra. Sen nu igår så mötte vi Kallinge. Vi förlorade med 3-1 där, med konstigt nog. Började bra med ett snabbt mål. Sen gjorde Kallinge 3 snabba efteråt, kan jag ju tycka. Men ja, sen tyckte jag vi gav bort matchen lite. Vi typ la oss i deras tempo. Och det gynnade Kallinge. Och sen i andra och tredje så stängde de matchen. Ja, men som sagt. Tycker det ser bra ut, men det är ju fortfarande vissa grejer som förbättras. Typ som powerplayet. Tycker det är för stelt. De verkar inte hitta något spel där. Vad jag har sett. Sen så... alltså det blir typ... de passar lite slavigt. Och sen ibland kommer man inte upp i offensiv blå. Och... ja, det måste förbättras i alla fall. Sen har vissa spelare varit vassa. Den nya där, Adam Bäckstrand. Han har varit jättebra. Imponerande. Jag tror han kan bli bra och nyttig denna säsongen. Och sen har vi målvakterna. Jag har en klar favorit där, men jag vill inte säga vem. Och sen gillar jag starkt våra nya tränare. Han verkar trevlig och verkar veta vad han vill göra med laget. Det var väl allt. Ja, och sen nu får vi se om det blir någonting ens. Om det blir någon hockey. Fortsätter det med 50 pass som kommer in, så tror jag säsongen ställs in. Tråkigt nog. Men det ska komma besked nu i dagarna. Om vi får släppa in 500 eller om vi ska fortsätta med 50. Förhoppningsvis så får vi öka. Men jag förstår om de inte vill. Till en viss del. Men ja. Förhoppningsvis så ses vi här nästa vecka, tror jag det. Och kan förbereda oss inför säsongen. Så ses vi då. Hej då!